lilla Roja. Åh, vad roligt att se dig. Hur mår du? Muy bien, muy bien. ¿Y tú? Bra. Det är ju på lördag så smäller det. Då är det Battle of the Titans. Sí. Det kommer bli fantastiskt, eller hur? Du peppar? Sí. Ja, visst. Du, jag vet ju att du gärna vill gå tillsammans med Hank Havoc, men som du kanske vet så har han ju mycket att ta igen mot Don Kalif. Och det ska han få göra på egen hand den här gången. Sí. Men jag har andra planer för dig, Aguilar och Sjö. Misströsta icke! ¿Qué pasa? Vi har ju en wrestler som du har ju träffat som heter La Viuda Negra. Hon, jag tycker att hon har kommit in lite fel här. Hon är så otroligt arg och jag kan inte riktigt förstå varför. Och jag tänkte att du, härliga Aguilar och Sjö, ska få sprida lite av din energi och glädje till henne. Ta henne under dina vingar, så att säga. Hur känns det? Viuda Negra no es una mujer. Ella es un bestia. Jo, jag förstår vad du menar, men jag tror att du löser det, Aguilar och Sjö. Jag vill i alla fall att ni två ska gå tillsammans i en tag team match mot Dr. Sadism och Teen Wolf på lördag. Kan inte det bli en spännande... Sadismo es un pervertido. Ja, det är minst sagt, men... Y el chico... Rabies, rabies! Jag tror... No, si bien para mí. Es muy peligroso para mí. Men det är en bra utmaning för dig, Aguilar Rojo. Jag vet att du kommer lösa det tillsammans med La Viuda Negra. Tres animales. Una... Aguila. Vale, vale. Para ti, Dolores. Jag visste att jag kunde lita på dig, Aguilar. Det kommer bli fantastiskt. På lördag, Battle of the Titans. Vi ses då.